ska bli fett med oss. Stort läger, jag gillar stora läger. Mycket nya människor och diskussioner. Alltså, det vi gör här i den här gemenskapen, det är ju att vi bygger självförtroendet. Och vi löser problemen allt eftersom som de kommer. Göra upp eld och laga mat och allt vad som hör till det vardagliga livet. Och det är oerhört betydelsefullt. Och sen lägga på då den här känslan utav samhörighet med allt som finns. Då har vi liksom en själslig slags allmän beredskap för framtiden. Och då finns det goda förutsättningar att klara av det. När man har vält, då ska man hämta de som har vält deras paddlar och sen ska man ta och försöka få upp kanoten på den andra kanoten. Sen ska de välta runt den och skjuta ner den igen. Sen ska man lägga med långsidan mot varandra så, och sen ska de i kanoten som sitter i, de ska hålla i den andra kanoten så den inte välter när man ska hoppa i. Thank you.
Det här studiet, det börjar i hatten. Ni hamnade hos mig och då blir det hatten. Vad är en hatt bra till? Varför har pilgrimen hatt? Det är inte så svårt när vi är på det här lägret där det är så varmt och så soligt. Vi har den alltså för att skydda huvudet mot solen. När det regnar så är det jättebra med en hatt när man är ute och vandrar. Särskilt om man har glasögon, då slipper man på dem. Eller när pilgrimen har vandrat sitt förmiddagspass, druckit sitt vatten och vill lägga sig och vila lite, så lägger han hatten över ansiktet. Slipper han flugorna och så. Men inte bara det. Pilgrimen, han börjar sin morgon med morgonbön. Och sen när han sätter på sig hatten och drar vidare, så är den ett tecken på att han går under Guds beskydd. Att Gud skyddar honom. Nej, det tar vi, får vi ta själva. Skicka. Då vänta, du får tillbaka din kåta med mat så småningom. Vem äger den här? Det är nog jag. Får du ha en snabbsås? Frågar du? Ja, det gör jag. Veta hur det var i olika länder. Det började med att man stod i en kö och väntade, så skulle man komma på någon bra ursäkt för att få komma till det landet man ville. Om man fick pluppar så skulle man liksom beskriva för det. Jag fick en orange plupp som jag skulle, då ville jag hit, och så varmt och solen gassar, och då tyckte de, ja, bra ursäkt att få gå dit. Jag spelade president. Det mesta jag gjorde, jag styr och domderar lite. I början var jag lite för tuff, märkte jag. Men jag är inte handelsminister. Nej, men du är president här, va? Ja, jag är president. Jo, men det är så att... Vad då, sa du? Hur är det? Förklara hur det är istället. Istället för att skaka på huvudet och säga att det är så. Hur är det? Det här landet är helt bra. Vi har inte hur gjort det, om... Hur är det, sa du? Anser du att det är bra? Ja, jag anser det. Kan jag få svara på mina två frågor eller kan jag inte? Att du vill att vi ska låta dem... De får inte gå ut härifrån, menar du? Hörde du inte vad jag sa? Jo. Jag har ställt två frågor och har inte fått svar på en dag. Herr president! Vi ska försöka så gott vi kan, ja. Jag kommer med besked till dig senare efter dagen, för att vi behöver... Det var kul. Man fick lära sig mycket mer om hur det verkligen är. Fast det är klart annorlunda än vad vi gör nu. Mm. Än vad som händer i verkligheten. Liksom, så man får veta hur det egentligen är. Tack för vindruvorna som har blivit till bröd och vin.
Tack heliga ande för gemenskapen vi får leva i och av. Tack att vi i brödet och vinet får ta emot Kristus. Amen. Nej, men precis. Vi gillar när det är lite händligt saker så. Vi hade äventyrsspår. Så vi gick så 7 kilometer och för varje kilometer så var det en station. Okej, den här är din kabinhake. Hej då! Can be your friend too. Can be your friend. And can be can your friend. Friend. Can be your friend too. It's English. In English. No come come here. Well.
Jo! Men du, fil TV. Okej, då må vi bara... Singleteng fast i, ånglete, ånglete, häng fast i. Aldolete, aldolete, häng fast i. Skullete, slik häng vi ihop. Gör det bena. Och vi hänger vi ihop. Mamma och pappa, de kommer att ta mig. De är monster högt alla yttre rum. Mamma och pappa, de kommer att ta mig. De är monster högt. Monster högt. Han kommer aldrig mer att äta surströmmingarna.